Varmt välkomna till vår sändning från Elinförsamlingen i Jakobstad. Idag ska ni få vara med om en sändning som handlar om livet, vad Gud har gjort. Och vi har två gäster som jag vill introducera allra först. Och vi är väldigt tacksamma att ha kyrkosångaren Kristoffer Sträng och pianisten Stefan Jansson med oss idag i vår sändning. Jag ska intervjua Kristoffer om livet. Vi ska samtala och mellan varven kommer ni att få höra Kristoffer sjunga och Stefan spela för er kända sånger som handlar om Jesus. Och vi vill att den här gudstjänsten verkligen ska ha ett fokus på Jesus Kristus, vår frälsare och Herre. Han har gjort så mycket gott i våra liv. Och slappna av, ta emot budskapet idag och så ger vi över i början här åt Kristoffer och Stefan. Varsågoda. Kristoffer, tack ska du ha för sången som du inledde med, Vilken vän vi har i Jesus.
Vi tänkte vi skulle sitta och samtala lite om livet. Och det är kanske inte alla som vet vem personen Kristoffer Sträng är. De känner dig som basbarytonsångaren. Men vi ska få höra lite om ditt vittnesbörd. Hur du har funnit vägen till Gud och vad Gud har gjort i ditt liv. Men jag vill först fråga, för jag vet att du har dina rötter här i Jakobstad. Hur kommer det sig? Ja, pappa är ju född här. Pappa Håkan. Så jag har varit... Ja, min farfar bodde här när jag... Han levde till 102 år, så vi har ju färdats här varje år ända till 2009. Det blir många födelsedagskalas som man fyller 102 år. Ja. Och så har ju en släktstuga där i Feboda. Så vi har alla såna här fina sommardagar så har vi varit där och passat på ofta. Så dina sommarminnen finns här i Jakobstad? Ja. Vad roligt. Jag tänker, annars, var har du vuxit upp? Du har ju inte bott här utan du har bott i... Nej, vi har bott i Vasa. Och sen har vi haft från mammas sida en villa i Nykarleby. Så att jag har nog varit mycket här i liksom trakterna. Och det där, och så har den här släktstugan då i Feboda och sådär. Så det är nog här omkring man har varit. Och din barndom, vad ägnade du dig åt? Du idrottade, vet jag, en hel del. Ja, jag det plockade upp mig där någon gång när jag var, jag var väl i andra klass och det där. När det behövdes lag till stafettkarnevalen och det där. Så fick jag vara med då, de här ett år äldre. Och det där så märkte du att jag var snabbfotad och det där så blev jag inforslad att vara med där i Vasa idrottssällskap och sprang. Och det där, ja, jag fick ju finskt rekord också på 60 meter. Jag var pojka 9 och jag lär ha kvar det fortfarande. Rekordet är kvar ännu. Ja, det lär vara så. Det är ganska många år sedan. Det började vara, ja, några decennier. Precis. No, men musiken, har den funnits med hela tiden i ditt liv? Ja, no, i och med det där, pappa har ju försörjt oss som troubadour. Så det där, det har ju varit en sån här liksom, firma där hemma. Med det där, så jag blev ju lärda då att svara i trådtelefonen på hövligt sätt och ta emot fax när det kom då liksom. Precis. Och sen att så var det ett år, det var också när jag var 9 år faktiskt, det hände jättemycket det där året. Så då vi skulle få på en skidresa på sportlovet och det där. Men så ringde de från Finnair och det där, de skulle öppna rutten från Helsingfors över Nordpolen till Tokyo. Okay. Och det där och frågade om vill ha pappa som det där underhållare då. Och det där så sa han ju då att han har bokat det där att skidresa med familjen, men att om familjen får komma med så det där så kan det nog ordna sig oss. Och det där så förhandlade de då och så frågade jag att är det någon annan i familjen då som skulle också kunna uppträda då? Så föll lotten på mig då. Hur gammal var du? Jag var 9 år också. 9 år, ja precis. Så då jag började egentligen karriären där då, i Japan. Var det första gången du uppträdde? Ja, alltså nu hade det varit som i dagis. Jag spelade fiol då när jag var riktigt liten och sådär. Men att, jag minns inte att jag skulle som sjunga före det. Utan det var sådär. Alla börjar någon gång. Ja, och någonstans. I Japan. Ja. Just det, du har fortsatt att studera musik. Du gick i högstadiet gymnasiet. Det blev så att jag fick en skada då i korsryggen så att jag kunde inte fortsätta att springa. Så jag fick gå på rehabilitering då när jag var 13. Så där tog min löpkarriär slut. Men så då tog musiken liksom mera överhand och det där. Jag började spela piano då och trummor hade jag spelat tidigare. Och så var jag ju som mig, hade extra musik i den där skolorna och sjöng i skolkör och så började jag ta sånglektioner och det där och musiklinjen i gymnasiet och efter gymnasiet så började jag studera sången där för
i Kokkola då för det där Hannu Ilmolahti. Med inriktning på att bli... No, det var musikledarlinje då. Okay. Och, men det blev så att jag alltså det var redan i gymnasiet egentligen så hade jag börjat må ganska dåligt. Att jag hade svårt att klara av den där stressen som det där blev med provveckor och sådär. Mm. Och det visade sig att jag hade liksom då sådana gener som påverkas av för mycket stress och så utlöstes det sådana här. Så jag fick diagnosen bipolär störning. Och det var just då när jag hade liksom tänkt fortsätta där i Kokkola. Jag hade gjort civiltjänst emellan och då var det liksom som värst då. Mm. Och ja, det var liksom riktigt jävligt det där. Det var liksom, jag brukar inte annars svära, men i det här fallet så det där. När man inte kan kontrollera liksom humöret utan det bara liksom spinner och det där. Liksom, det är den där stressen liksom som bara fortsätter och sen så det där. Och sen då, när man tillräckligt länge håller på så får man ner och så är man riktigt deprimerad och orkar ingenting. Liksom. Mm. Orkar inte ens meddela att nu kommer jag inte på jobb. Liksom. Alltså det är skitjobbigt. Och det där, och där liksom, jag fick inte någon medicin där liksom heller som hjälpte där först. Och det där. Och sen, men samtidigt då, i den här processen så hade pappa flyttat hemifrån. Och det där, det var några år tidigare. Och jag hade... Jag hade den här andliga, alltså det går liksom i kors det här nu, kronologiskt, men det där om jag backar lite tillbaka då, blev jag väldigt alltså jag är ganska seriös så där, annars fast jag är så här utåtriktad och glad, men det där jag tog som skriftskolan när jag gick då så 15 år så tog jag det som på allvar. Och jag fick riktigt som ett stygn i hjärta liksom att det här när vi skulle svara liksom där att vill vi liksom tro enligt den här liksom bekännelsen då som vi hade, så fick jag riktigt, vi övade det där först. Så var det riktigt den där kvällen, minns jag, före att liksom jag vill mena det på riktigt liksom. Så det var ett sådant ställningstagande som jag gjorde, och jag kunde säga ja liksom av mitt hjärta. Och det där, och så jag var med i församlingen då som hjälpledare och det där. Och sen när jag var då i gymnasiet gått, jag hade just det här som det här jobbiga tiden där och det där. Jag var till och med in på sjukhus där och de hittade liksom inte något annat fel, att jag var liksom utmattad som 15-åring. Alltså det var riktigt jobbigt och det där. Men när jag gått ut gymnasiet då. Ja, det var när jag var 17, ja, 97. Så det där, alltså det året så blev det, alltså det var kris där hemma då, så pappa flyttade hemifrån. Så det var riktigt så här liksom... Turbulent. Jätteturbulent, ja. Men där då så hade jag en fomen och kompis här hit i Jakobstad faktiskt också. Tada! Och det var en oas här i Kyrkostrands församlingshem. Och där är det. Det var en kyrkoherde från England som talade om tungor av eld. Och det där läste från Apostlagärningarnas första kapitel och gav möjlighet att om det är någon som vill ta emot det här tungotalets nådegåva så tänkte jag, det där skulle nog vara bra då, så vi skulle blunda och räcka upp handen liksom. Och sen hände inte någonting just då, men sen i lovsången så då kom riktigt liksom den heliga ande som en stark liksom våg över mig. Precis. Och det där, jag kunde inte sjunga mer utan det började bubbla en massa konstiga ljus från munnen. Alltså jag var helt däckad, alltså jag tror jag talade i tungor hela natten där. Och det där, det var som befrielse för mig det där. Ja. Och just i den där situationen då jag inte liksom visste vad jag ska be för. Jag har mycket liksom ångest och liksom jättejobbigt liksom. Så då fick bara liksom anden be istället för mig. Fantastiskt. Det, ja, absolut. Och det har varit sån välsignelse det där liksom ända sedan dess. Och jag liksom, har ju förstått det där, att hur vikten liksom med andedop är, att man är det där liksom, man kommer till tro liksom på Jesus så flyttar ju den heliga ande in i hjärta. Man blir liksom frälst då. Och det där, men sen det där när man får andedöpt så då får man liksom mer kraft, alltså han tar in mera
område i vårt liv. Och då kan vi också betjäna andra. Mm. Att om inte andedöpt så alltså det är varje pastor och präst och liksom alla som förtjänar, som vill tjäna liksom, liksom församlingen och gå ut med budskapet, så det borde vara ett villkor att man är andedöpt. Alltså. Och jag menar, det finns till för alla. Det är gratis gåva. Liksom, att det är det där. Men att man får den här frimodigheten liksom, ja. och den här kraften. Alltså Gud, som de handliga nådegåvarna. Liksom, att de får liksom blomma ut och man får använda övernaturligt. För det är ju övernaturligt liksom, det som vi snackar om. Liksom. Ja. Vi ska fortsätta. Ja. Kolla lite i ditt liv längre fram vad det här har inneburit. Men jag tänkte att du ska få sjunga en sång här emellan. Mm. Jag tycker det passar bra med den här sången När Jesus kom. Mm. För när han kom in i ditt liv så förändrades mycket. Och man ser på dig, Kristoffer, att du har mött Jesus. Vi lyssnar på sången. En ensam man vid vägen satt och tiggde, i trasor klädd, i fattigdom och nöd. Sin syn han mist, han famlade i mörker, men när Jesus kom, han läkdom honom bjöd. När Jesus kom, när syndens makt är bruten, när Jesus kom, när tåren torkas av, ty mörkret flyr och solen strålar åter, och allt blir nytt för frälsar syndas lag. Från hem och vänner andar hade drivit sitt offer ut att bo bland gravarna, och i besättelse sin kropp han sargar. Men när Jesus kom, då löstes bojorna. När Jesus kom, när syndens makt är bruten, när Jesus kom, när tåren torkas av, ty mörkret flyr och solen strålar åter, och allt blir nytt för frälsad syndas lag. Från spetels köres ropet oren, oren, i hjälplöshet en döstum träder fram. I febens grepp den sjukes ögon glänser, men när Jesus kom, all sjukdom helt försvann. När Jesus kom, när syndens makt är bruten, när Jesus kom, när tåren torkas av, ty mörkret flyr och solen strålar åter, och allt blir nytt för frälsad syndas lag. Dag, så många hjälpen finner, när egen kraft ej längre hjälpa kan. Ett hjärta blödande av syndasåren, hos Jesus finner själen läkdom sann. När Jesus kom, när syndens makt är bruten, när Jesus kommer, tåren torkas av, ty mörkret flyr och solen strålar åter, och allt blir nytt
för frälsad syndaslag. Ja, du var inne på ditt andedop, din andedopsupplevelse. Mm. Hur påverkade det hela ditt liv? Ja, alltså det var ju då som mitt lärjungaskap började liksom. Ja. Det blev som på riktigt allting. Och jag minns att jag hade haft, då någon månad tidigare hade jag haft en konfirmand som ifrågasatte det där. Vi läste i skriftskolan att hur vet du att det här är sant liksom, när vi hade läst från Bibeln. Och det, jag blev helt ställd liksom, att vad är det för bevis? Liksom. För jag är alltid sån att jag vill vara äkta liksom, och ärlig. Ja. Och det. Men sen då, ska jag kunna svara det då, liksom, någon månad senare. Så, ja, jag har mött honom, liksom, han har rört mig. Liksom, att det är på riktigt. Det som... Ja, det är som den där skillnaden att wow, nu kom livet liksom in som på riktigt waffo. Var det någon som bad för dig eller var helt ensam och tog emot? Nej, alltså det var den här prästen som bad liksom för alla. På en gång. Alla skulle blunda och sen det där, den som ville skulle räcka upp handen då, så ingen skulle se då liksom vem som gör vad. Och det där. Och sen det var det senare då i lovsången så jag var faktiskt i lovsångsteamet där också då och sjöng. Och då kom liksom. Det finns ett fönster där i kyrkostrands. Ja. Och det var riktigt som att det kom ett ljus liksom. Som en megalöjl. Så mitt under lovsångspasset, då du stod och sjöng, så blev du döpt i den heliga ande. Det är helt underbart. Mm. Men. Ja, men det är ju en sak mellan dig och Gud. Ja. Det är ju ibland... Ja. I Bibeln så förmedlas ju anden genom handpåläggning, men ibland så kommer det på andra sätt. Ja. Helt underbart. Mm. Ja, han visste absolut precis vad som jag behövde just då. Ja. Och det där... Sen så det där... No, det blev ju... Det fortsatte de här liksom problemen med de här upp och ner. Och det där jag fick den här diagnosen och så... Så det där, men den där, det var 2000 då jag fick diagnosen och samtidigt samma sommar så upplevde jag liksom så att jag kände mig manad att bli döpt liksom med vatten som tror det döpt. För jag läser i Bibeln liksom att det här, jag vill uppleva det själv liksom, att Jesus hade där, alltså jag tror och så vill jag bli döpt, att det är den vägen liksom. Mm. Och jag vet att jag det där, alltså det här är någonting som jag jobbar i lutherska kyrkan liksom, som kantor, och jag gör ingen liksom stor sak av det här. Jag tycker att man kan ha liksom olika syn på saken och man behöver inte liksom göra det till någon stridsfråga. Men det här är min liksom upplevelse och det take it or leave it liksom. Och det här och då, det var faktiskt också här i Jakobstad. Allt gott kommer från Jakobstad. Där ute i Svedja, Förkenäs. Okay. Ja, och det var ganska kallt. 17 juni 2000. Mm. Så var det där Kajan Persson som döpte mig. Mm. Och ja, men jag upplevde bara att det var liksom rätt. Mm. Att det var det. Jag gjorde någonting som man ska göra. Det kom sen det där en svår tid igen. Och då liksom var jag till förbön igen. Alltså jag är sån här som... Jag liksom jag på det sättet blivit så liksom ödmjuk inför det här liksom, att jag inte liksom, jag är öppen med att jag är liksom en sårbar människa och det där en svag människa, men i honom liksom vet jag att det finns styrka att få. Och det där, därför vill jag sjunga också de här sångerna liksom som handlar om Jesus och just om befrielse och det där också så jag menar det står ju om liksom de fallna änglar också liksom som finns här på jorden och det där det kan man också bli befriad från. Och det där jag upplevde flera gånger som sådana här olika etapper som det där Gud har kunnat det där befria mig från onda andar. Och det här liksom inte något liksom behöver inte vara skrämmande saker. Nej. utan det där, det är bara en verklighet som inte som den onde har tyvärr liksom lyckats göra så att han tror att han inte finns, eller vi tror att han inte finns, och då får han härja fritt liksom. Och så lär inte vår liksom församling liksom är inte utrustade att liksom att ta auktoriteten i Jesu namn och driva ut dem. För det liksom det kryllar av dem överallt. Och som så att alltså, jag som det var precis, alltså, jag upptäckte det här första gången efter att jag blev andedöpt. Så måste jag fråga, finns det där på riktigt?
Mm-hmm. Före det så hade jag inte fattat det liksom, när jag hade läst Bibeln. Men betyder det liksom, att andedopet öppnar dina ögon för den andliga realiteten på ett helt nytt sätt? Precis. Men du talar om onda andar och destruktiva inflytande. Mm. Var kommer såna in? Ja, till exempel så det där så mådde jag dåligt och fick förbön. Och det där, och så frågar han som Boris som bad för mig att det där att om jag haft något med Österländs att göra. Och det där det här är ju liksom no way liksom. Det här är som inte. Men alltså där det var som precis jag ska vara i ett mörkt rum och så tända sin lampa så. Mm. Så kom, säger bara den helige ande att hej att då liksom så har jag ju gjort såna här yogarörelser. Mm. Såna alltså oskyldigt bara sån här solhälsning och som i någon sånglektion och det där vi hade någon avslappningsövning i gymnasiet och liksom jag har jumpat någon sån här rörelse med en släkting som höll på med det där, liksom att men som alltså det var före jag blev andedöpt. Mm. Jag fattar inte liksom vad det var. Men det där liksom var ingång för det här demonerna. Och det där, när jag visste direkt liksom att jag känner det här som synd, jag avsäger mig det här. Du har inte rätt att vara där och mera. Mm. Och det är liksom som att yoga, liksom det är väldigt farligt, det är väldigt demoniskt liksom. Och jag vet att det är många som blir upprörda när jag säger det här. Mm. Men det är ett faktum att en kristen kan inte hålla på med yoga. Mm. Alltså det går inte ihop, det är olika andevärldar, det är avgudar, det är avguderi. Det är liksom riktigt att du ska inte ha andra gudar jämte mig, säger Gud. Och det där. Och det är just det man håller på med. När man gör en rörelse, en ställning, så är det en liksom en, man tillber en av de här massa gudarna som de har i det här hinduismen. Och gudarna liksom, i Indien så skrattar ju åt oss när vi, här i västerlandet när vi tror att det är bara jumpa som vi håller på med. Och, det där, och tänk att jag liksom som bara hade gjort lite rörelser. Alltså det här var bara på ytan. Jag hade aldrig liksom sysslat med det där, utan jag hade bara liksom jumpa lite liksom. Och gjort som sångläraren sa liksom. så det där fick det en gång ingång. Men liksom det här befrielsetjänsten, så det är någonting som vi verkligen som troende som behöver betjäna varandra och inte liksom det är inte liksom just att man behöver vara rädd för det utan och göra liksom det till något skrämmande, för att det vi kan inte göra det i egen kraft, men Gud säger att det inte genom någon människas styrka ska det ske utan genom min ande, säger Herren. Och därför behöver vi bli fyllda av den heliga ande för att vi ska kunna liksom använda hans auktoritet och jag märkte att det här liksom är det här är som en helgelseprocess. Så den heliga ande som helgar och det står att utan helgelse ska ingen se Gud. Att vi behöver ta itu med varenda sak i vårt liv liksom, som kan vara hinder för Guds smörjelse, Guds närvaro i vårt liv. Och det, jag märker liksom att jag får liksom, sen de här befrielserna så har jag fått så mycket större liksom, Guds närvaro i mitt liv. Jag märker det när jag sjunger också, att jag liksom, jag märker att han är med och liksom, rysar ännu mer än tidigare. Och det här, och som när folk frågar att varför sjunger du inte opera liksom, eller sådär, liksom, jag kan inte sjunga, alltså, jag vill inte sjunga någonting, för att det är som, jag vill inte sjunga någonting som inte betyder någonting, för Jesus har gjort så mycket i mitt liv liksom. Jag vill sjunga om honom. Men du är ju känd som den som sjunger andliga sånger. Vi ska återkomma till det, men vi ska ta en sång här emellan. Du sjunger en sång som heter Full förlossning. Berätta lite om den sången, för vi ska lyssna till den nu. Mm. Det är ju från Einar Ekbergs repertoar. Mm. Och den är väldigt stark, alltså vacker melodi och stark det där. Text och ja, alltså, Jesus har gjort allting färdigt. Så att vi behöver liksom inte prestera någonting. Utan det som handlar om att vi tar emot, vi tror på att han har dött för oss. Vi tar emot liksom vad han har gjort. Mm. Och det där, vi tar emot de gåvor som han vill ge. Det är inte liksom handlar om någon prestation. Utan vi tar emot det som Guds heliga ande. Och att han fyller oss. För det är det han vill. Liksom att vi ska vara små Jesusar överallt på jorden. Ja. Att vi liksom går i hans gärningar och gör de här gärningarna. Precis som Jesus befallde oss att göra. Ja. Han befallde oss att göra det. Jag menar, vad är det som hindrar? Jo, jag, mig och mitt. Ofta är det så. Men Jesus, alltså, han gjorde den där fulla förlossningen. Han förlöste oss så vi kan gå ut i hans kraft och göra de här
gärningarna. Men det var det han sa på korset. Det är fullbordat. Nu lyssnar vi. Förlossning Jesus vunnit, syndens makt han slagit ner. I hans blod jag rening funnit, skuld som tyngde är i mig. O, livets friska källa, som gör på sorger slut. Må ditt rika flöde välla över hela världen ut. Vilken skatt att livet finna, och att nåden ej är slut. Tänk att bättring står att vinna, och att synd kan plånas ut. O, du livets friska källa, du som gör på sorger slut. Må ditt rika flöde välla över stigar gränder, vara Herrens sändebud. Ja, till jordens alla länder, sprida kunskap om vår Gud. O, livets friska källa, du som gör på sorger slut. Må ditt rika flöde välla över hela världen ut. Snart den sälla dagen randas, då från jorden hän vi går. Ett ögonblick förvandlas och vår del i livet får. O, du livets friska källa, du som gör på sorger slut. Må ditt rika flöde välla över Tack för sången. Vi ska fortsätta lite grann i ditt liv. Du är ju egentligen den som är mest önskad i Radio Vega, har jag hört. No, en av dem, ja. En av dem. Hur är det? Jag tycker ibland det är lite orättvist med er sångare jämfört med oss predikanter. Ni får sjunga samma sång om och om igen, och vi ska ha nya predikningar hela tiden. Ja. Lyssnar du på dig själv också när du är ledig och slappnar av? Nej, det är nog i så fall i hänseende att jag vill lyssna, om vi har gjort en inspelning, jag vill lyssna att hur gick det och liksom är det någonting som jag behöver förbättra eller sådär. Men inte det nu så jätteofta som jag lyssnar sådär för att, som andra gör. Nej, det är inte så att du lägger på dig själv i hörluren när du vill slappna av? Nej, inte sådär varje dag. Inte. Men jag tänker, du sa tidigare att du helst sjunger de här andliga sångerna.
Du har fått förfrågningar också att sjunga annan typ av musik, och du kanske gjort det tidigare och varit med kammarorkestrar och sjungit. Och... Ja, men ja. Men du har fastnat för den andliga sången. Berätta varför. Nå, det där... jag är ju som berättar nu som... så här vad jag... min väg här i det här troslivet. Så det där, det förklarar väl kanske mycket varför. Ja, det där, jag har bara liksom upplevt att det är liksom min kallelse. Mm. Och jag fick ett profetiskt ord också av Rune Månsson, sa att det där, jag ska vara en plöjare. Mm. Och jag upplever att jag, det är just det, jag förbereder marken liksom för det där sådden. Och både genom sång och men också bön, att jag ber ju mycket också för folk. För det står ju att ge vidare det, som gåva, det som du har fått som gåva. Och det upplever jag att också är ett kall. Liksom, att man har man fått någonting, ska man inte liksom sätta det under käppan, utan man ska låta ljuset lysa och det där. Och föra vidare, för Gud vill att alla människor ska bli frälsta. Mm. Och hela det och befria det. Dina konserter är ju nästan som ett väckelsemöte. Mm. Du drar ju fulla kyrkor överallt, men det här upplever du som din kallelse att också stå i evangelistens tjänst och använda sångrösten som ett redskap. Ja, det har nog liksom vuxit det där just. Det där snacket mellan låtarna. så hade det blivit mer och mer. Ja. Men du har ju också varit väldigt öppen och ärlig med din egen berättelse. Du har haft tunga perioder och människor går igenom sånt. Mm. Så visst är det en tröst också. Sångarna förmedlar ju också samma budskap. Ja. Ja, det där... Nej, men det är just så. Att genom musiken så vi kan ju nå in liksom i det där... genom alla lager av murar som det där... Som inte... kanske ett vanligt tal alltid gör. Mm. Så genom musiken, har man då ett bra budskap liksom i sången så blir det ändå starkare. Och det där, jag minns vi var i Björneborg och spelade, och det var en av musikerna som inte var så liksom van att vara i kyrkan, men han det där. Så han liksom fascinerades efteråt att han var så liksom, folk grät där i bänkarna, att han förstod inte. Kunde det vara så där liksom berörande? Men jag vet ju det där att folk kommer liksom och tackar. Så det, inte det mig och min prestation och min sångröst liksom, som det är ju det de hör. Men jag vet att det är liksom, jag har backup liksom. Gud berör liksom genom de här sångerna. Men du upplever påtagligt Guds närvaro då du står och sjunger? Jag gör det, ja. Försök beskriva det där åt en som inte riktigt förstår. Oftast är det nog rysningar. Liksom, att det är som, att nu vet jag, nu är han här. Liksom. Ja. Och sen, ibland så lyfter det liksom extra mycket också. Att jag känner att wow, att jag är på som buren av vingar. Liksom. Ja. Det finns ju en sång som jag tycker mycket om. Och du och jag var ju i samma bönegrupp för ganska många år sedan. Ja. Då kommer jag ihåg, jag hörde den här sången You Raise Me Up. Mm. Det är en norsk sång från början. Mm. Och Rolf Lövland är från Norge, men Brendan Graham är från det där Irland. Ja, så som har skrivit texten, ja. Exakt. Mm. Men den sången tycker jag talar väldigt starkt. Du har sjungit den väldigt mycket. Mm. Sen dess, ja. Det var du som introducerade den. Ja, det blev så, ja. Det var, hur länge sedan är det nu? Alltså, det var 2005 eller 2006. Ja. Någonting. Ja. Vi ska få lyssna till den också. Mm. Och den här gången på norska faktiskt. Du tar den på norska, fantastiskt. Mm. Har du, ännu innan vi får lyssna till den sången, har du något speciellt ögonblick som du kommer ihåg alldeles speciellt från någon av dina konserter? Där du upplevt att Gud riktigt har gjort någonting påtagligt? Eller något vittnesbörd du har hört efteråt? Det är de här människorna som kommer och tackar efteråt liksom, och det där, och säger att det är så underbart liksom, så jag har köpt 20 stycken av din skiva och vill ge det vidare liksom. Mm. Alltså sånt liksom så berör ju liksom, att det här liksom, det här betyder, det som vi gör liksom betyder någonting
för andra och att de vill också sprida vidare för att de vill dela med sig av det budskapet. Mm. Så det är liksom underbart. Sen är det liksom att har jag ju en vision och en dröm att ännu mer folk ska komma och säga liksom att jag blir helad liksom och befriad under konserterna också. Mm. Att det ska vara ännu starkare smörjelse, kraft, närvaro. Vi ska be om det. Amen. Ja, nu ska vi få lyssna till den här sången, You Raise Me Up, på norska. Mm. Stormen sliter i mitt tunga sin. Då sitter jag och väntar här i stillhet till du är när och hör stämmen min. Så reis mig upp och bär mig över havet. Reis mig upp och sätt min fot på fjäll. Jag är stark på dina starka skuldror. I kraft av dig är jag mer än mig själv. Det finns en sult, en hunger i vårt hjärte, en evig längsel, ett tönåre mer. Men när du kommer till mig som ett under, är det ett glimt av evighet i sig. Så reis mig upp, bär mig över havet. Reis mig upp och sätt min fot på fjäll. Jag är stark på dina starka skuldror. I kraft av dig är jag mer än mig själv. Så reis mig upp och bär mig över havet. Reis mig upp och sätt min fot på fjäll. Jag är stark på dina starka skuldror. I kraft av dig är jag mer än mig själv. Så reis mig upp och bär mig över havet. Reis mig upp och sätt min fot på fjäll. Jag är stark på dina starka skuldror. I kraft av dig är jag mer än mig själv. Så reis på fjäll. Jag är stark på dina starka skuldror. I kraft av dig är jag mer än mig själv. I
i kraft av dig är ej mer än mig själv. Tack för den sången, Kristoffer. Vi ska gå vidare och börja knyta ihop det här samtalet. Men jag läste en recension som en hade skrivit efter en konsert. Att Kristoffers starka röst flöt fram som nykokt chokladsås på vaniljglass åt gemene kyrkobesökare. Det är inte ganska vackert skrivet. Super. Som nykokt chokladsås på vaniljglass. Ja. Så upplever folk det. Men ditt ärende, vet jag, är större än att bara sjunga. Du vill nå längre med din musik och du vill nå längre med din sång. Har du börjat skriva också egen musik? Ja, alltså jag har nog skrivit det där en del texter, men oftast så att jag tonsätter och bibeltexter nog också i kantorsjobbet, så improviserar jag ganska mycket i saltarsalmer. Men jag har inte som publicerat någonting sådär, förutom kanske nu när vi har haft någon streaming-gudstjänst. Men det kommer att komma en här nu på gången sen. Jag har tonsatt en bön. Och ja, det ska bli spännande. Ja. Det har varit jobbigt, liksom, jättejobbigt det här året med corona. Men det har varit liksom en bra sak att man har fått liksom mera tid just för att börja skapa också. Det har jag haft väldigt liksom lite tid för nu under de andra tidigare åren här. Men jag tror att du ska vara öppen för det. Ja. Jag riktigt känner det i mitt hjärta att du ska vara väldigt öppen från Gud att börja skriva och föda fram nytt material. Vi har säkert människor som lyssnar till det här samtalet som upplever bundenhet, som kämpar med både skam, känslor och fördömelse. Man har varit med om saker och ting i sitt liv. Vad skulle du vilja säga till människor specifikt idag som har kanske som inte blir fri, utan man sliter åratal med bundenhet och sånt? Och jag vet att du, din tjänst är mycket en befrielsetjänst. Det finns hinder. Alltså Gud kan allting, han kan göra allting, men dels så behöver vi be honom, han tvingar sig inte på oss. Och det där, sen har vi vissa saker som vi måste göra, till exempel Jesus säger att om ni förlåter människorna deras överträdelser, så ska också er himmelska fader förlåta er era överträdelser. Men om ni inte förlåter människorna deras överträdelser, så ska inte heller er fader förlåta er överträdelser. Det är väldigt hårda ord. Och det där, men det är bara liksom, det här måste jag göra. Och ofta är det så att jag kan inte. Jag känner att jag kan inte. Det är liksom för svårt. Och det där, men man kan be Gud om hjälp. Du tänker då på oförsonlighet, relationsproblem. Precis. Oftast är det ju så. Till exempel när det där, jag hade väldigt svårt att förlåta min pappa när han hade flyttat hemifrån och det blev skilsmässa där. Och det där fick jag be liksom Gud om hjälp. Och det där, och han liksom, det var liksom steget att det löste upp. Och det där, vår relation kunde liksom återupprättas där. Och det tror jag också hade led liksom till i min, förstås det här liksom i min sen väg vidare ut i frihet. Och det där, sen är det otro förstås. Man behöver ju tro liksom att det är sant och att Gud finns och att han kan göra det här. Och det där, men om man inte gör det, så kan inte han verka. För han Guds ande verkar alltid med tron. Alltså man behöver tro för att tron och att det är så tjuk. Och liksom att man är ärlig och man är sann, liksom att man säger och det där, att man bekänner sin synd. Och så till exempel synd, alltså det är ju
det är ju absolut ett hinder. Och till exempel det här nu med att det där, jag hade gjort några yogarörelser då, liksom, som jag vet att det här är fel. För att Gud tycker inte om att man tillber någon annan Gud än han. Han vill vara ensam. Han är lite svartsjuk. Mm. Det står så faktiskt. Ja. Och det där... Och då behöver man bekänna sig och säga att Jesus, förlåt mig att jag är fel, att jag vill avsäga mig. Och det vill inte, alltså att man avsäger sig, att man säger det, att man vill inte ha någonting med det här att göra. Och man tar helt enkelt avstånd från det man har gjort, kanske i okunskap till och med. Precis. Mm. Och så var det för mig att jag inte visste. Men ibland kanske man behöver ha någon som man också bekänner sin synd inför. Ja, det står ju det. Att bikten är ju viktig. Exakt. Att vi ska bekänna våra synder för varandra, ja. så att vi blir botade. Vi läser Jakobs brev 5 och det där, eller där första Johannes brev också, att om ni bekänner era synder så är han trofast och rättfärdigt, så förlåter era synder. Och det där, så det är jätteviktigt att vi håller oss rena liksom, från synd. Och det där, så fort vi vet att det är något som mitt Gud tycker om, så ska vi lämna det fort. Mm. Och det här är en otroligt viktig process. Mm. Det handlar ju inte bara om att komma till tro och ta emot Jesus i sitt liv, utan det är efterföljelsen att också städa templet. Mm. För vi blir ju andens tempel. Exakt. Inte sant? Och då smutsar vi ner oss på vägen och då får vi hela tiden komma till Gud. Mm. Om och om igen. Mm. Jag tänkte kanske du, Kristoffer, skulle vilja ta med oss i en bön. Mm. Om det är någon som sliter just nu med känslan av skuld och skam och sånt som har hänt tidigare, som är som en mörk skugga över livet. Och där tror jag att den här befrielsetjänsten är så viktig, att också vi får som medvandrare lösa varandra i Jesu namn. Kanske du vill bara be en bön och så. Jag vill säga också till dig som upplever att nu behöver jag hjälp, så ta kontakt med Patrik eller någon annan som du känner som du har, eller mig eller någon troende som du har förtroende för, så det där som kan be för dig och be med dig, för att det där vi behöver varandra och det där, vi ska finnas till för varandra. Och Jesus, jag tackar dig för att du är här. Och du med din heliga ande också talar genom de här rutorna här som tittarna sitter och tittar på. Jesus Kristus. Tack att du rör vid varenda människa här som längtar efter dig, Herre. Tack Jesus att du svarar på bön, Herre. Och att du ger kraft att förlåta, Herre, där det behövs, Herre. Kraft att avsäga sig, Herre, orättfärdiga band, Herre. Och tack att du ger kraften att bryta de här banden, Herre Jesus. Tack Jesus Kristus att du är mäktig, du är stor och du är kungarnas kung och herrarnas herre. Och alla namn som kan nämnas måste böja sig för dig. Mm. Så inga demoner, inga onda andemakter, inget kan stå emot ditt namn. Jesus Kristus, du är herre. Jag tackar dig för att du vill befrielse, du vill helande. Jag tackar dig för att du har gjort allt färdigt på Golgata kors. Tack för ditt blod som renar oss, Herre. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Och då är det viktigt efter en bön att man har överlåtit sig, att man tar kontakt med folk, precis som du sa. Att få lite vägledning, lite hjälp vidare. Hur ser din morgondag ut och den närmaste tiden nu, Kristoffer? Du står i en viktig tjänst. Ditt fält är större än bara Vasa där du bor just nu. Du rör dig på ganska stora områden, men vad ligger närmast i ditt eget liv? Men just det, den här sången som jag berättade om, som jag tonsatt, som det ska bli spännande att se. Det ska tanken att det ska bli en musikvideo också här och det där, så den där ska bli färdig runt påsk. Så det är det där det jobbar vi med nu. Och så har vi en DVD som vi också här i Jakobstad spelar in. Okay. Faktiskt här i september när det var det där tillåtet, så spelar vi in en konsert från i sommarsalen med
Det är min kören som är leder, Churchill Boys och Sonja Biskop och Stefan Jansson som spelar här och det där. Så hade vi Erika Nygård på flöjt och Roger Bäck på bas och det där, jag och min far Håkan är med där. Så det var just ett hål där i corona och så det där. Så nu vill vi också få ut den medan så att folk kan få tillgång till den då, så, när man inte ännu kan komma på konserter live. Så det ska vi få. Ja, vi väntar alla på att få fira gudstjänst och gå på konserter. Ja. Det är jobbig tid. Tyvärr är det så nu just, men att det kommer bättre tider. Mm. Jag vill tacka dig, Kristoffer, att du har varit ärlig med oss och berättat från ditt liv och dina gudsmöten som du har haft. Och det finns ju, det är som milstolpar och riktmärken som vi har i livet med oss, våra gudsmöten. Vi ska avsluta så här och du ska få sjunga ännu en sång här i slutet av vår sändning idag från Elinförsamlingen. Och det blir välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Amen. Tack ska du ha. Tack. Gud välsigne er. Tack. Välsignad vare han. Välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Som kommer i Herrens namn. Hosianna, Hosianna, sjung till Davids son. Se ni konungens ankomst där inne, han Guds lam, världens frälsare är. Alla hinder röj bort ur ditt sinne, berg och höjder fall ner, det är det små han upphöjer sig i. Välsignad vare han, välsignad vare han, som kommer i Herrens namn, som kommer i Herrens namn. Hosianna, Hosianna, sjung till Davids son. Titta, världarnas skapare kommer, på en ung åsna rider han fram. Han bär livets och frihetens sånger till de fångna når in. Ge ny kraft, ge nytt hopp för vaccin. Välsignad vare han. Välsignad vare han som kommer i Herrens namn, som kommer i Herrens namn. Hosianna, Hosianna, sjung till Davids son. Många kommer med sorg och bekymmer, i hans ansiktes ljus får det ro. Hosianna är jublet som rymmer deras lovsångers ljud, deras rop till sin Herre och Gud. Välsignad vare han. Välsignad vare han som kommer i Herrens namn, som kommer i Herrens namn. Välsignad vare han. Välsignad vare han.
Herrens namn, som kommer i Herrens namn. Hosianna, Hosianna, sjung till Davids son.